Jag tänkte att nu har tiden kommit att göra en FTP-server och konfigurera den där. Jag tänker mig en FTP-server och på den här FTP-servern så vill jag ha ett stort directory med massvis med olika filer som man kan ladda ner. Och sen så vill jag att det ska finnas en speciell katalog och i den katalogen ska man få lov att ladda upp filer också. En uploadskatalog där anonyma användare kan ladda upp filer. Det där med anonymt, ja. Jag tänkte mig att den servern som vi ska försöka få liv i ska vara en anonym server. Det vill säga att vi ska inte ha någon login eller liknande på våran FTP-server. Däremot ska det finnas en mapp som man kan ladda upp filer i. Vem som helst kan ladda upp filer oavsett om man är inloggad eller inte. Så hur gör vi det där? Att ta sig till terminalen och logga in låter som en bra början. Vi ser om jag skriver rätt lösenord. Jajamensan. Så. Det första vi ska göra är att vi vill installera våran FTP-server. Så jag säger apt install. Och FTP-servern som jag väljer är ProFTPD. ProFTPD. PD. Så, vi installerar den här ProFTPD och tar ett litet ögonblick, men det är tämligen liten programvara så den går ganska snabbt att installera. ProFTPD är installerat. Vad fick vi för någonting? Vi kan väl ta och titta i mappen etc och ProFTPD. I den här mappen ligger allt lagrat som har med FTP-servern att göra. Den största av dessa filer, den största konfigurationsfilen, är i vanlig ordning proftpd.conf. I den filen så kan vi hitta allt möjligt som har med FTP-servern att göra. Om vi tittar på den här filen så ser vi att det finns massvis med saker i den här filen som vi kan konfigurera. Jag tänkte vi ska göra det lite grann om ett litet ögonblick. Tar och avslutar och inte spara bufferten för jag är inte nöjd med det vi gjorde. Jag vill ha en mapp på min server, snedstreck FTP-root ska den heta. Och i den roten så vill jag då kunna lägga saker. Mkdir snedstreck FTP root. Det här får bli min rotmapp för just FTP. Jag kan naturligtvis konfigurera FTP att fungera på vilket sätt jag vill, men jag vill ha det på det här sättet. När jag skapade den här mappen och när jag installerade FTP så undrar jag, vad hände mer? Fick jag möjligtvis någon användare? För att se alla användare på ett system så tittar jag på filen etc/password. I den filen finns alla användare lagrade. Jag ser att det finns massvis med rader i den här filen. Jag tar och väljer en annan editor förresten som är duktigare på att färglägga den där. I den här filen så ser jag att det längst ner här har skapats en användare som just är gjord för att köra FTP. Den här användaren ska ha en hemkatalog, eller rättare sagt den ska inte användas riktigt, men FTP-root är den mappen man ska börja i. Nästa kolumn här är vilket skal som ska användas och jag ger min FTP-användare ett vanligt skal. Bin Bash är namnet på ett vanligt skal. Här kan jag även se andra användare jag har på datorn. Användaren Krille exempelvis finns här med hemkatalogen Home Krille och skalet Bin Bash och så vidare. Det där blir bra. Det har gjort är att jag har ändrat hemmappen till FTP-root och jag har ändrat att skalet ska vara Bin Bash. Sparar den där filen, colon, vq och trycker på enter. Om jag hade använt nano istället så hade jag tryckt på i vanlig ordning ctrl o och sedan ctrl x för att göra precis samma sak. Så,
Nu vill jag ändra lite grann den här rotmappen till FTP. Om vi tittar på hur det ser ut så ser jag ganska långt upp i bild här att jag har en mapp som heter FTP-rot som ägs av rot. Ja, det hade ju varit bättre om den där mappen ägdes av FTP-användaren, så jag säger change owner, alltså CEO own, och användaren som jag vill använda mig av är FTP. Gruppen som den här ska ingå i är no group, ingen grupp överhuvudtaget ska den där tilldelas. Så change owner ftp.no group, ett kolon däremellan. Och det ska då gälla för den här FTP-roten. Finns det någonting under FTP-roten så byter vi även namn på det där, men det fanns inte. Om vi nu återigen tittar på vad som finns så ser vi att FTP-roten ägs av användaren FTP tillhörande gruppen som heter no group, eller det, ja, det är inget grupp, ingen grupp helt enkelt. Nu tänkte jag att det börjar bli dags att konfigurera vår FTP-server, så jag går in i mappen Etsy, Pro FTPD, där ligger allt lagrat vad det gäller FTP:n. Så jag tar och använder Nano för att editera filen proftpd.conf. Jag ser massvis med saker i den här filen, några av de här vill jag ändra på. Det första jag vill ändra är på raden default root. Den här raden default root betyder var finns FTP-roten någonstans. Tildetecknet betyder hemmappen för en viss användare. Det vill jag inte. Jag har gjort en separat mapp som heter just FTP-rot och i den mappen är det som man ska helt enkelt använda. Jag kan se massvis med annan konfiguration i den här filen, bla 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 bla. Vi hoppar till slutet på den här filen för vi ska skapa oss en ny plats där vi kan lagra filer, där vi vill definiera upp den här FTP-roten att användas. Om vi tittar ovanför här så ser vi en grundläggande konfiguration för just ungefär det vi vill göra, men jag ska ha lite specialare på den. Men om det är något jag undrar om så kan jag helt enkelt titta där lite längre uppåt och se vad kan man skriva egentligen helt enkelt. Jag vill göra mig en sektion som är för min anonyma FTP-server. Anonymous. Det svåraste med att konfigurera FTP-server är att stava rätt till anonymous, kan man helt enkelt fastslå. Jag vill göra ett direktiv för anonymous. Jag kan säga att jag tittar ordentligt på vad jag skriver, för det här har en tendens att bli fel ibland, eller ganska ofta, för att vara helt ärlig. Okej, vad vill jag göra nu? Om det är så att root har skapat någon fil här så vill jag dölja dem. Så jag säger hide group root. Alltså om gruppen root har skapat någonting så vill jag inte att de sakerna, de filerna ska synas i den här listan. Jag lägger därefter till ett user alias. För användaren Anonymous, det är många Anonymous man skriver här. Anonymous och FTP ska båda två använda ett alias. Det här har att göra med att få den här anonyma delen att få snurr på. Sådär, nu vill jag berätta att det finns en mapp och där ska man kunna läsa i den här mappen. Jag använder limit för att begränsa nyttjandet av någonting. Och som gammal HTML-programmerare så tenderar jag att skriva start- och slutblocken samtidigt som jag skriver rättare sagt. Så där, jag har nu gjort en sektion som definierar upp en plats som heter FTP-rot. Om root lägger filer i den där ska de döljas. I annars fall så vill jag skapa mig ett alias för Anonymous-användaren.
Jag vill sätta en begränsning på läsning och begränsningen är allow all, det vill säga tillåt all läsning ifrån den här. Vi sparar filen, Ctrl O, Enter, hoppar ut därifrån, Ctrl X. Och nu har vi gjort en liten ändring, så jag tycker att det är på tiden att vi startar om våran FTP-server. System Control, Restart, och tjänsten vi vill starta om är ProFTPD. Tjänsten startar oss om alldeles strålande, och jag vill nu se om jag kan använda den här, om servern ger mig de svar jag förväntar mig. Om jag skriver FTP så använder jag helt enkelt FTP-kommandot, men FTP finns inte installerat som grund, så vi installerar det där. Apt install FTP. Trycker på Enter. Programmet FTP laddas nu hem, och nu ska vi se vad som finns som svar när vi säger FTP. Och vi vill ju FTP till vår dator som har namnet localhost. Connected to localhost, och den svarar med att det är en ProFTPD-server för Debian, och den ber mig mata in mitt namn. Det här ska ju vara en anonym FTP-tjänst, så jag matar in Anonymous som namn, varpå den svarar Anonymous login OK, send your complete email address as your password. Jag skriver in ett perfekt e-postadress och trycker på Enter. Remote access granted, restrictions apply. Remote system type is Unix, using binary mod to transfer files. Jag kan nu använda kommandot ls, för nu är jag inloggad på FTP-servern. Om jag skriver ls så listar jag upp alla filer som finns på servern. I dagsläget exakt ingenting. Jag trycker eller skriver quit för att hoppa därifrån. Nu vet vi att den här sektionen av FTP-server fungerar. Jag kan logga in anonymt på den också. För att se om det här fungerar i lite större skala så vill jag göra en liten grej till. Jag vill berätta att man inte får lov att skriva till servern hur som helst. Vi kan väl ta och använda en mer riktig FTP-tjänst för det här. Jag använder programmet CyberDuck, och det jag vill göra är att connecta till min Deb-server. Jag vill använda mig av en anonym inloggning, varpå vi ser att den helt enkelt fyller på med allting. Jag kontrollerar att det är FTP som är valt här och trycker på anslut. Jajamensan, här finns allt möjligt som jag kan tänkas vilja ladda ner. I dagsläget finns det ingenting, så vi kan väl ta och lägga dit någon fil. Drar in en fil och släpper den, och jajamensan, den där filen fungerade alldeles strålande att ladda upp. Jag vill ju ha en uploads-mapp på min FTP-server. Jag högerklickar och säger ny mapp, ger den namnet uploads. Så nu har jag en uploads-mapp på den här också. Vi kan väl kasta in en fil till på FTP-servern. Det går ju så fort att överföra filer nu när vi har en FTP-server igång. Den här Windows-rutan som ni känner till är min fysiska dator som jag sitter vid. Det kan också vara vilken annan dator som helst som helt enkelt nu kan köra FTP mot den här. Som vi ser så kan jag som anonym användare ladda upp filer och skapa mappar och grejer. Det där var väl kanske inte riktigt jättebra. Vi tar och snyggar till det hela lite grann. Jag vill konfigurera lite ytterligare min FTPD-server, och vi hoppar ner till slutet i den här delen som vi redan har börjat att konfigurera en aning. Här har vi den. Limit read. Alla får lov att läsa. Som ni såg så får alla lov att skriva också. Det låter ju som en bra idé att se till att man inte får lov att skriva hur som helst i våran FTP-rot. Vi lägger till en ny limit, och den här gången säger vi en limit på write.
Begränsningen för skrivning ska gälla alla, så jag säger en limit på write och deny all. Jag sparar filen, hoppar ut, startar om min servertjänst. Så där, nu är servertjänsten avstängd och avslutad. Jag tar och kopplar ifrån och kopplar upp mig igen till samma tjänst med FTP och anonym inloggning. Så där, nu är jag inloggad på servern och jag vill försöka att ladda upp en fil nu. Så jag släpper filen. Nej, det gick inte. Operation not permitted. Vi kan försöka igen. Det kommer inte att gå. Jag har nu begränsat möjligheten att ladda upp filer på den här servern. Men jag vill ju kunna ladda upp filer i det här uploads-mappen. Vi behöver göra en liten konfigurering till. Jag hoppar in på min server och återigen tittar på konfigurationsfilen. Hoppar jättelångt ner i filen för det är nu ett liten sektion till som jag vill lägga till i den här filen. Jag har ju en mapp som heter Uploads och på den här mappen Uploads där vill jag att man ska kunna ladda upp filer. Så jag skriver directory och directory som jag vill hantera är directory uploads. Så där. Vad vill jag då ska gälla för mappen uploads? Jo, jag vill ju ändra någonting med write-accessen till den. Så jag säger limit write. Och där vill jag ha allow all på det där. Kan vi stava rätt till limit också? Så där. Jag har nu en FTP-rot som vi har sett förut. Om rot lägger saker i den så vill jag dölja det. Om andra lägger saker i den så ska det funka. För den här mappen FTP-rot så ska alla få lov att läsa i filen. Ingen ska få lov att skriva i filen. Däremot ska det finnas en mapp som heter Uploads och i den mappen ska alla få lov att skriva. Jag är superdupernöjd så jag trycker Ctrl-O för att skriva filen, Ctrl-X för att avsluta det hela. Pil upp ett par gånger för att köra restart på min FTP-server. Så där, vi kan nu ta mig till någon annan plats på jorden och se att här finns det nu ett par filer och en uploads-katalog. Kan väl ta en fil och dra in och släppa? Nej, det gick inte att ladda upp saker där, men jag går in i uploads-mappen. Den här har vi ju satt lite speciella rättigheter på. Ta bort den där rutan så ni ser riktigt. I uploads-mappen, där vill jag låta någon få tillgång till, jajamensan, In My Mind med Antiloop, en mp3-fil. Så jag har nu skapat mig en FTP-server. I rotmappen på FTP-servern finns det vissa filer. Vi har dessutom en specialmapp som heter Uploads. Och i Uploads-mappen, där får jag lov att skapa filer med bra eller dålig musik i om jag så önskar. Precis det hade jag hoppats på att vi skulle lyckas med. Så vi har använt en programvara som heter ProFTPD för att skapa en FTP-server. Och i den här FTP-servern så har vi nu tillåtit anonym login, alltså inte kopplat till någon specifik användare. Och vi har dessutom gjort en mapp med lite specifika rättigheter som gör att vi får lov att ladda upp filer till en viss mapp. Tack för mig!